Life science är ett jätteviktigt område för Sverige, både för att förbättra vår hälsa och vårt ekonomiska välstånd. Och ska vi fortsätta vara ledande så behöver vi sätta en gemensam målbild. För nu är det systeminnovation som krävs. Vi har inga enkla lösningar på de här komplexa problemen. Vi behöver jobba ihop på nya sätt. Det behöver vi ett arbetssätt för. Så en strategi, för det här är en process och en målriktning snarare än ett arbetsdokument. RISE är ju en innovationspartner till jättemånga i ekosystemet för life science. Då behöver ju RISE också hjälpa till med prioriteringarna. Att RISE gör prioriteringar på det här området, att kraftsamla och på riktigt visar vägen framåt. Både med testmiljöer och utvecklingsmiljö, men inte minst när det gäller att jobba med nya affärsmodeller och den typen av policyutveckling. Där behöver RISE samarbeta med andra akademiska institutioner, med företagen i området, men också med hälso- och sjukvården och patient- och professionsperspektiv. Den behöver vara ett partnerskap. Så det här är inte regeringens strategi, det är en nationell strategi. Vi behöver ett partnerskap mellan nationell och regional nivå. Och där de viktiga institutionerna i Sverige behöver vara med och ta ansvar. Inte peka på någon annan, utan själv se vad kan man göra för att flytta fram positionerna. Det är en tuff global konkurrens. Vi behöver stå oss internationellt inom det här området. Då behöver vi också samarbeta med de andra nordiska länderna inom life science för att på riktigt visa vår styrka i Norden för att vara globalt konkurrensmässiga.